Hej och välkomna till NHL Legacy Edition. I förhållande så mötte jag Örebro då i den femte semifinalen och vann den med 5-1. Exakt samma resultat som förra matchen också. Lite intressant. Men yes, idag hörni har blivit dags att möta Växjö Lakers i Smålandsderbyt. Final nummer 1. Ja, det här kan bli en intressant match alltså. Vi börjar på hemmaplan och det betyder väl att Växjö har mest... ja, precis, de har flest hemmamatcher denna gången. Men det gör ingenting. Vi kan ta dem ändå, tror jag. Vi får i alla fall börja på hemmaplan, så det är lite intressant. Men yes, vi kör spelarmatch. Vi ska se, vi har två tittare. Pixelgun 3D Gamer skriver hej, jag är först, tjena. Hell Memes också här. Säger sup, hallå hallå. Yes, Abbott är fortfarande skadad i en dag till, men det kan vi leva med liksom. Vi har ju... han får spela alltså. Okej, nice. Det är bra. Men yes, vi kör väl nu då. Tre tittare just nu. Trevligt. Det lär nog bli några fler kanske. Nu får gärna skriva så att ljudet är bra också. För jag har inte riktigt... eller jag ändrade lite där. Men jag tror att ljudet borde vara bra. Eller just nu är nog spelljudet lite lågt. Men det kommer bli bättre när jag väl börjar spela sen. Så... ja, men då ska vi se här alltså. Kinnarps Arena kommer vi spela i. Det blir en intressant match. HV Växjö liksom. De har aldrig mötts i en riktig final liksom, i riktiga SHL liksom. Men de har ju mötts flera gånger i grundserien och sådär. Så det finns ju lite rivalitet. Man vill gärna vara störst i Småland liksom. Men nu ska vi se, är bort direkt här. Hon får skottläge, men får inte dit pucken riktigt. Ja, vi ska se om vi kan få någon bra öppning här nu i finalmatchen. Det vore väldigt kul. Okej, det är lugnt. Växjö var ju faktiskt de som vann serien här i SHL, eller i NHL då. Ja, de borde ju vara bäst liksom. Och det, ja, de tog sig till final, så jag antar att vi bara två är ganska bra. Nu ska vi se O'Burn här. Gen till Abbott som skjuter. Oof, ja. Bra räddning där av Nilstorp. De har en bra målvakt här om Växjö. Ja, det är ganska viktigt att ha en bra målvakt egentligen om man ska ta sig långt i ett slutspel så här. Jag menar, har du en bra målvakt så kan han rädda dig flera gånger under matchen. Och det, ja, det är ganska viktigt helt enkelt att ha en bra målvakt. Men sen är det klart att man behöver ju lite skills också, men... har man en bra målvakt så har man kommit en lång väg faktiskt. Men yes, skit också Önerud. Aj. Det blir en tripping där på oss. Vilket är lite dumt, men ja, vi får väl helt enkelt börja med att försvara den. Oj, vilken tackling av Almqvist. Så det var fin. Vi får väl ta och försvara det här boxplayet då. För nu får de powerplay i Växjö. 2 minuter. 4 tittare nu. Ja, det går stadigt uppåt. Trevligt. Yes, ja, men det här blir en utvisning i alla fall, tripping. Det får man ta liksom, det får man ta. Ja, det är bara att försvara här nu, så får vi se vad som händer. Vi vinner teckningen, upp med pucken, bra. Aj, ja, inte riktigt som vi ville kanske. Sandberg och Kristensen är inne. Och O'Burn och Berglund. Ja, de ska nog kunna lyckas med det här, tror jag. Oh, nu blir det utvisning igen, aj. Han drog på sin utvisning, Kristensen där. Aj, nu kan det skita sig. Ja, det gör det också. Tjena, skriver Snigen. Tjena. Det börjar lite sisådär för oss faktiskt. Det gör det. Växjö får ett mål. Och vi har en till utvisning på oss nu också. Så de kommer få powerplay i 2 minuter till. Det var inte särskilt bra. Det var inte alls bra. Men vi får ju se till att... först och främst försvara det här... boxplay då, men sen också göra mål. Men vi ska se. Skit också. Nu ska vi se Melin här. Håll i pucken till Almqvist. Okej, det är ganska lugnt nu. Almqvist igen. Kanske kan rensa där. Aj. Så får man inte göra. Aj. Så får man absolut inte göra som vi gjorde där. Nej. Bort med den. Undan. Bort med den. Nej. Den är kvar. Okej, bort med pucken. De är bra Växjö, det är de faktiskt. Ja, det gäller att inte ge dem någonting liksom, för då gör de mål.
Nu ska vi se här. Snälla, snälla. Nej, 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 nej. Nej, ho, han tar den. Han tar den. Ho, vilken räddning. Okej, okay. Mm. Den var farlig. Fem tittar nu. Ja, vi går fortfarande uppåt. Det är ju bra. Ja, alltså, ja, det är ingen jättebra öppning på matchen, men vi försvarar ändå bra här nu tycker jag. Sen har vi en bra målvakt såklart, men ja, det var ändå bra gjort av oss där tycker jag. Men det gäller att bara fortsätta nu, vi har några sekunder kvar, eller typ en minut kvar känns det som tror jag. Så ja, något, nej, en halv minut kanske. Åh, oh, nej, det är mål igen. Det är 2-0 Växjö. Ja, det var ju precis det här man inte vill ha liksom. Ja, det här är ingen bra öppning alls på matchen för oss. De får lite för enkla mål faktiskt. De, han ska inte få vara fri där liksom. Han ska inte få vara där. Han är... Nej, vi får se till att skärpa oss nu faktiskt. För så här kan man inte spela. Då förtjänar man inte att vara i final faktiskt. Nu ska vi se här. Upp till Tenenby nu. Nu gäller det att göra ett snabbt mål. Tenenby skjuter. Oof! Ja, vi är nära. Vi är nära. Men... det gäller att vi bara fortsätter nu egentligen. För de fick en bra start, det gjorde de. Är det första matchen i finalserien under snigen? Ja, men det är det. Det är det. Så det vore ju synd att låta dem få första segern. Men ja, det är ju bara att kämpa på allt vi har nu här. Söka ta vinsten liksom. Men yes, nu ska vi se. Pang, hoff, fin tackling. Nu ska vi se, Berglund nu. Upp här kanske till Albrandt. De är ganska liksom aggressiva känns det som. De är... på mycket här nu. Nu ska vi se. Albrandt skjuter. Oof. Ja. Vi behöver lite skott på mål egentligen. Det är det vi behöver. Vi behöver skjuta, skjuta, skjuta liksom. För då går den inte slut. Så vi fortsätter bara upp i anfallszon liksom. Och skjut liksom. Då kanske den går in snart. Vi ska se nu. Persson skjuter. Oof. Ja. De har ju en bra målvakt också. Så det är svårt. Men det är klart det är möjligt fortfarande. Det är bara två mål vi måste göra. Det tänkte jag ändå idag, så inga problem. Persson igen, skjuter. Oh, Brittin får den, skjuter också på målvakten. Ja, nära i alla fall. Nu ska vi se, Almqvist här kanske kan tackla dit han. Det kan han, gött. Upp med pucken här till Örnerud. Nej, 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 nej. Ja, så kan det gå. Snart har halva perioden har gått nu här, men det är lite tid kvar. Vi ska se här, nu får vi inte låta dem komma här. Bra, bra, bra. Upp här till Tenenby nu. Kom igen. Nu kör vi, nu kör vi. Och så bromsar vi. Och så in här med pucken till... Ja, när du så skjuter mål. Så, snyggt, snyggt. Väldigt viktig mål. Väldigt viktig mål. Ja, det var riktigt snyggt faktiskt. Ja, vi behöver liksom göra lite mer sånt här. Det var egentligen de där två utvisningarna som fick ner oss. Men det här kom ett mål från Önerud liksom. Det är klart. Det är otroligt viktigt för oss. Mellan benen där. Ja, den kunde gått ut också liksom. Men den gick in nu, så det... Riktigt skönt. Ja, då fortsätter vi så här helt enkelt. Så här vill vi spela. Nu ska vi se. Upp här till Oskarsund. Här har vi Abbott. Nej, nej, nej. Oh, han är kvar där, Oskarsund. Oh, ja, men så är det en tripping igen. Mm. Ja, det ser ut. Men vi måste spela bättre i boxplay också. Vi kan inte släppa till så mycket som vi har gjort alltså. Även om vi drar på oss en utvisning måste kunna hålla igen liksom. Det måste vi göra nu. För vi kan inte. Vi får inte släppa in det till. För då är liksom. Nej, det vore inte bra alls. Den tar han. Bra. Vi håller i den faktiskt tycker jag. Jag vågar inte riktigt droppa ut den. De känns faktiskt vassare Växjö än de andra lagen. Jag vet inte, det är någonting. Det är någonting med dem. Nu ska vi se. Nej, vi tappar pucken här. Aj. Han kunde ha tagit en slashing på den domaren, men det gjorde han inte. Nu ska vi se. Upp här till Albrandt kanske. Oh, nu blir det nästan friläge här. Albrandt skjuter. Oh. Ja, oh, den är ute pucken. Men jag tror vi hade nog fått utvisning om vi hade gjort mål här. Det brukar vara så. Okej, nu ska vi se här. Boom! Oj, oj, oj! Oj, han har den. Okej, bra. Ni här. Oj, nej, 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 nej. Nej, om du skojar. Vilken målvaktstavla jag gjorde. Ja. Den var onödig. Den var väldigt onödig. Jag gav ett mål här till honom. Jag gav det målet. Det är riktigt surt. Jag trodde jag kunde få ut den där till och burn där nere. Men nej. 3-1. Ja, de är bra Växjö alltså. De är riktigt bra.
Sen gör jag lite för dåliga misstag liksom. Jag ska inte göra de misstagen egentligen. Nu ska vi se Britén här uppe, upp till Önerud här. Kom igen nu, pass on. Almqvist tappar pucken och där är vi offside. Ja. Skitsamma, det är bara att gå upp igen här nu. Det var ingen där uppe, men vi kanske kan jobba på ändå. Men vi är ju före då man. Vi är ju före där. Ja, ja. Ja, då får vi helt enkelt. Ja, alltså det vore skönt att göra till mål nu denna perioden i alla fall. Då skulle vi ha en ganska bra chans i nästa period att kvittera. Men vi ska se nu, Önerud, Almqvist som skjuter, ja. Nej, inte riktigt va. Britén, Persson får inte pucken där han vill ha den riktigt. Och nu är den fri. Skit, okej, ja, de får den ändå på något vis här. Okej, kom igen nu, bam, oj, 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 vilken tackling. Okej, nu ska vi se här, upp här kanske. Åh nej, nu skojar, vilka misstag vi gör alltså, vilka misstag vi gör. Bort med pucken nu, bort med pucken. Nu vill vi bara hålla i den här faktiskt. Kanske få till ett skott, men det gör väl ingenting. Okej. Ja. Vi har lite att jobba på inför nästa period alltså. Det kan man verkligen säga. De har varit bra veckor. De har liksom tagit vara på sina lägen och så här. Så de förtjänar ju ledningen just nu. Men vi ska se till att trycka ner dem i nästa period här faktiskt. Nu gäller för att göra två mål, för annars så är det. Ja, vi måste göra mål nu alltså. Det krävs av oss just nu. Så nu gäller det alltså, nu kör vi. Ebbot tekar. Han är ganska bra på att teka oftast i alla fall. Vi ska se om han vinner. Det gör han också, gött. Upp här nu, nej, vi missar passen. Skit. Inte för långt här nu, inte för långt här nu. Oh, vilken räddning. Ja, de är bra alltså, de är vassa. Växjö, men det är en jobbig match här alltså. Vi ska se, kom igen nu. Nej, vi förlorar teckningen. Oh, bra räddning. Alltså varje skott de får nu är farligt, känns det som alltså. Bra räddning där igen. Ja, de trycker ner oss långt alltså. Vi får inte så mycket alltså. Och sen tycker jag att vi släpper till lite för mycket också mot dem liksom, eller sådär. Så det är ingen bra kombination riktigt. Till exempel där ska vi bara passa upp och få till ett anfall liksom. Men istället får de pucken. Och det är ju inte särskilt bra. Men vi ska se. Kan vi stänga ner här? Yes, det kan vi. Vi har pucken nu. Nej, skit. Ja, ah, utvisning. Eller vad händer? Jaha, han fick ont. Jaha. Ja, då har vi en en mindre här i alla fall på plan. Ja, hej då. Så, bra. Ingen utvisning på oss i alla fall, det var bra. Nu ska vi se, kom igen, vinn nu då. Vinn teckningen nu, Britén. Yes, så bra. Upp här nu till Önerud. Tillbaka till Britén, nu kör vi. Tillbaka till Tenby som skjuter i mål, så bra. Viktigt, otroligt viktigt. Ja, där har vi den. 3-2. Ja, det var viktigt. Gött att Tenby får göra mål igen. Han är en duktig ishockeyspelare, det är han. Han tar emot pucken och skjuter upp den i krysset där liksom. Exakt vad vi behövde egentligen. Ja, det är snyggt. Det är väldigt snyggt. Trevligt. Ja, men då är det ett måls skillnad igen då alltså. Nu gäller att vi inte släpper in till nu som vi gjorde förra gången. Utan att vi kan fortsätta pressa och ställa till med problem för dem. Nu ska vi se. Tenenby igen nu. Målskyttan alltså. Önerud. Här till Britén kanske. Han får tackling i Önerud igen. Nej, vi tappar pucken där. Okej, nu ska vi se, kom igen. Tryck dit han där. Nej, han får pucken på något vis. Nej. Okej, nu ska vi se. Önerud nu här, han har med sig Tenenby lite längre ner. Han kan få den, nej skit också. Ja, det var nära i alla fall. Det kunde blivit fint där. Nu tickar jag bort i alla fall. Kom igen nu. Nej, vi förlorar den. Jo, men vi får den ändå faktiskt. Oskarsund tar den faktiskt. Nu ska vi se, Albrandt här nu. Igen till Berglund. Berglund har en ganska fin yta här. Men skjuter inte alls. Och Albrandt. Nej. Det är lugnt. Vi håller kvar den. Upp här till. Nej, skit också. Ja. Skitsamma. Nu blev det sådär. Kom igen då. De jobbar hem. Och så kommer de nu. Kom igen. Kan vi snå pucken här nu i mittzon kanske? Nej, så blev det inte.
Bort med pucken. Nej, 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 nej. Bra, bra, bra. De passar fel här, så det var bra. Oh, bra, bra, bra där igen. Nej, nej, nej. Oh, håll i den. Bra. Vi låter den vara. Okej. Mm. Ja, de fortsätter att pressa dem med Växjö nu. Så vi har tur att vi inte har släppt in något alltså. För det kunde vi ha gjort där. Telemi får pucken, ingen till Örnerud. Tillbaka till Telenby kanske. Ska vi jobba på här lite nu. Vända här, igen till Almqvist var det. Almqvist skjuter. Uff, ja. Ja, men det är en fin chans är det. Det är klart det kunde varit ja, lite bättre där, men ja, vi får ett skott på mål i alla fall. Nu ska vi se. Kristensen tekar nu. Vinner tekningen till Kalahti som skjuter. Oh, oj, oj, vad farligt det där var. Det där kändes som att det kunde blivit mål alltså. Oj, oj, nu kommer de här igen. Nu gäller vi stänger till dem. Oh, det var farligt. Bak med pucken här nu. Kalahti nu med pucken. Oj, oj, han har den ändå. Okej. Törnberg nu. Upp till Kristensen. Här har vi... Nej, nej, nej. Den blev fel där. Då får vi jobba hem igen. Boom! Nej, nej, nej. Skit! Det var riktigt farligt. Kom igen. Nej, nej, du skojar. De får till mål. Ja, det är tungt där alltså. Det är tungt. Erik Martinsson, det är han som... Han spelar i HV nu faktiskt. I riktig SHL. Men... Ja, den sved. Det var precis vad vi inte vill ha igen. Alltså det är så jobbigt att vi inte kan trycka till två mål på raken liksom. Vi måste ju nästan göra om vi ska ha en chans här nu. Upp här nu till Sund. Nu ska vi se. Abbott, upp till Sund igen. Här har vi Abbott som skjuter. Nej, men vad skojar du eller? Den kunde gått in där. Väldigt, väldigt bra läge i alla fall. Okej, bra av Sund igen. Kom igen, yes, vi är inte offside. Vi kör skott där, ja. Okej, de håller i pucken. Vi får öka på vår... Jag satte på så vi spelar aggressivt nu. För oj, de strular. Okej. Oj, de strular igen. Mm-hmm. Sund får inte tag i pucken ändå, vad konstigt. Okej. Nej. Den var farlig, alltså den var farlig. Okej, ja. Men två måls underläge nu i alla fall inför tredje perioden då. Nu gäller det att vi gör mål. Två mål måste vi göra. Det vore skönt om vi fick något powerplay eller så här. För jag menar, det har vi inte fått den i matchen. Och skulle vi få det, då tror jag vi skulle kunna göra mål faktiskt. Men vi får se till att göra mål oavsett vad liksom. För nu gäller det alltså. Det är final. Vi måste göra mål alltså. Jag vet, det finns ju fler matcher att göra mål på, men alltså, det är viktigt att få första segern liksom. Det är ganska viktigt. Visa vad skåpet ska stå liksom. Men nej, Abbott. Aj. Det är okej, den är inte ute i alla fall. Eller inte i mål. Berglund nu i alla fall. Upp här till Sund. Okej. Kanske kan ta sig in här. Oskar Sund skjuter. Ja, men fin chans ändå. Fin chans. Men det fortsätter vi i alla fall. Beritén tekar. Ska se om vi kan få ner den till Almqvist där nere. Nej, det får vi inte. Tedenby ändå där och stör, men får inte pucken. Okej, vi måste vara lite bättre i försvarsspelet också. Nej. Fin räddning där. Den är kvar där. Nej, den är kvar. Okej. Farligt. Nu ska vi se. Den går inte till icing. Oj, vad gör jag? Okej, de rensar undan bara. Då kan vi föra ner den. Vad händer? Raggar? Okej, wow. Please. Skjut inte i mål nu. Inte i mål. Okej. Örnerud nu i alla fall här. Upp till Britén. Där har vi... Nej, men vad skojar du? Vad är det för pass? Det vills inte riktigt alltså. Det är tungt. Vi kör på aggressivt. Aj. Han tar den. Trevligt. Det var ganska viktigt faktiskt. Okej. Abbott tekar nu i alla fall. Han förlorar den tekningen. Berglund. Igen till Sund här. Nu ska vi se. Upp till Abbott nu här. Har vi någon på den kanten? Nej, vad gör de? Vad händer? Vi blir ju... Oj. De är bra liksom. De är bra Växjö. Oh shit. Okej. Aj. Bra Abbott. Upp där kanske till Albrandt. Nu ska vi se om det kan hända någonting. Albrandt skjuter. Ja, det
Fint läge i alla fall. Men nu kör vi totalt anfall här. Jag ställde in den nu för vi måste ge mål nu alltså. Det måste komma ett mål från oss nu, tänkte jag säga, men nej, det blev det inte. Ja, bro, skriver Lucendo. Ja, det går ingen vidare den här första matchen, men vi får vi har ändå 10 minuter kvar. Jag menar, det finns fortfarande chans. Det är bara att det måste komma 3 snabba mål. Typ ett nu kanske, Telenby. Ja, nej, Telenby igen. Skjuter, ja, fint läge i alla fall. Kunde väl gjort mål här. Vi måste ge mål på våra lägen. Det är det som är grejen här egentligen. Vi kan inte ge mål på 20% av lägena. Vi måste ge mål på 33, eller alltså en tredjedel. Förstår ni? Det måste vara lite bättre här nu. Nu ska vi se. Önerud upp till Britén som tappar pucken alltså. Det går inget bra. Nej. Vi ska se. Passa nu. Kan vi tackla till han nu? Så. Oj. Bort med den. Okej. Okay. Aj. Oh, nej. Bra. Okej. Okay. Önerud upp till Tedenby här nu. Kom igen, nu måste det komma en mål. Tedenby skjuter på målvakten. Ja, det var inget jättebra skott egentligen. Alltså vi måste ge mål nu typ om vi ska ha en chans. Nu ska det bli ett mål här. Nu ska vi se, nu på detta anfallet, kom igen nu. Christensen. Nej, de är duktiga i försvaret Växjö, det är det. De är väldigt täta. Vi får inga lägen liksom. Eller inga bra lägen känns det som. Melin nu. Här till Christensen, nu ska vi se, nu måste det komma ett mål. Christensen skjuter. Där har vi Törnberg som inte har med sig pucken riktigt. Okej, Törnberg, nej, oj. Vi håller kvar den, Törnberg igen. Törnberg skjuter, ja. Kom igen, skott, nej. Det går inget bra alltså. Okej, upp här, Berglund. Nej. Vi har inte ens chans att ta upp målvakten liksom. För det, vi kan inte sätta fast dem. Törnberg nu. Okej, nu måste målvakten ut alltså. Nu ska han ut. Okej, nu kör vi. Albrandt. Nu måste det bli mål här om vi ska ha en chans ens. Albrandt skjuter. Ja, nej. Det är nära, men det är inte tillräckligt nära. Ja, där blir det mål. Hopp. Helmims skriver att jag är tillbaka, skriver han. Ja, det gick inte så bra som du ser. 6-2 vinner de här i Växjö. Nej, det var en total besvikelse. Vi borde ha spelat bättre, det borde vi. Men vi får se till att vinna nästa match helt enkelt. Jag menar, vi har fler chanser på oss. Vi behöver inte vinna alla matcher. Vi behöver vinna 4 matcher. Så vi får se till att vinna nästa match. Vi kan ju göra ett mål till nu här, det vore kul. Vi ska se, kom igen. Persson, nej, Persson får dit pucken ändå. Önerud skjuter, nej. Det var visst Britén. Ja, det blir nog ingen mer va. Tedenby skjuter också, ja, nej. Det krävs mer för att vinna mot Växjö. Så är det. Särskilt när de spelar så här bra också. Det gör de ju inte hela tiden. Men när de väl spelar bra, då krävs det att man spelar på topp alltså. För annars så blir det så här. Så ja, det gäller att vi tar nya tag till nästa match. Och så så får vi vinna då helt enkelt. Men det spelar egentligen ingen roll om vi förlorar 6-2 nu eller om vi förlorar 1-0 liksom, eller 2-1, utan en vinst är ju en vinst nu. Så jag menar, jag tror inte vi ska tänka för mycket på den här matchen, utan det är en förlust helt enkelt, det är en förlust. Men i nästa match så ska vi vinna. Så ja, i nästa livestream då ska vi möta Växjö igen då alltså, såklart. På bortaplan. Vi får se hur det går liksom. Men ja, jag tror vi kan vinna den faktiskt. Det ska jag försöka i alla fall. Men ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade streamen så får ni gärna ge den en like. Så ses vi nästa livestream eller video. Så ja, hej då.